The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Hej allihopa och välkomna till vårt tredje webbinarium på svenska. Det är kul att många är här. Vi har börjat hålla webbinarier på olika språk. Och vi planerar att göra det ganska ofta i framtiden. Så på svenska kommer vi ha ett webbinarium nästan varje månad. Och det kommer vara den sista onsdagen i månaden, så det kommer vara lätt att hålla reda på. Så håll er gärna uppdaterade. Och jag kan säga redan nu att nästa webbinarium kommer vara i november. Det första i serien Släktforskning med MyHeritage, och det är Kai Winberg som är föreläsare. Jag ska strax berätta lite mer om webbinariet och om Kai. Jag vill bara berätta att vi har en monter och vi ska ställa ut på Seniormässan i Stockholm 1-3 oktober. My Heritage Monter. Så för er som är i Stockholm då, kom jättegärna och hälsa på oss i monter nummer C0461. Och vi kommer ha specialpriser på DNA-kit och på abonnemang. Så både jag och Kai kommer vara där. Så jättekul om ni kommer och förbi och säger hej. Ska vi se den här webbinariet. Heter Hur MyHeritage molntjänst och Family Tree Builder kompletterar varandra. Och det är då Kai Winberg som ska föreläsa. Och jag ska berätta lite om Kai och vad han gör. Kai är pensionerad datakonsult. Han har använt MyHeritage i många år och även andra släktforskningsverktyg. Så han har jättemycket erfarenhet och han är enormt kunnig. Han är teknikansvarig i SeniorNet Märsta Sigtuna och utbildare i en släktforskningsgrupp med 25 deltagare. Kai startade tillsammans med MyHeritage en Facebookgrupp för MyHeritage-användare för cirka 1,5 år sedan. Gruppen heter Släktforskning med MyHeritage och vi har över 900 medlemmar i gruppen. Gå jättegärna med och få tips och delta i samtal om verktygen på MyHeritage. Då ska jag också berätta att vi har prisutdelning idag. Och vi delar ut två priser som vi lottar ut bland alla deltagare. Första pris är ett komplett abonnemang i ett år. Andra pris är ett komplett abonnemang i 6 månader. Ni kan läsa här på bilden mer om abonnemanget och vad det inkluderar. Och efter föreläsningen så kommer jag att läsa upp vinnarna som vi har ut. Och då kan vi börja, så jag lämnar över till Kai Winberg. Varsågod. Ja, hej, tack. Då ska jag börja prata här nu. Hoppas ni hör mig ordentligt. Om ni inte hör mig så får ni hojta till. Jag hör knappt mig själv, men jag hörde i alla fall Daphna när hon pratade. Alltså. Så jag hoppas att ljudet går ut som det ska. Jag kommer nu att prata då om släktforskning med MyHeritage, och det är föreläsning nummer 1. Kommer ha en till senare. Den handlar då om hur MyHeritage molntjänst och Family Tree Builder kompletterar varandra. Så då kör jag vidare och hoppas att ljudet går fram och att de kan fixa det. Det är ju så att MyHeritage är både en molntjänst och dessutom
Hur funkar, hängde bilden uppe där? Det går inte fram riktigt med detsamma. Bilden ändrar sig inte med detsamma när man trycker. Man får tänka på tidsfördröjningar. Det är dels en molntjänst som Heritage har, och dels så har man ju program som heter Family Tree Builder. Det är ju väldigt många som använder det här systemet. Det finns ju 47 miljoner släktträd, och dessutom är det ju då 106 miljoner användare. En del har ju då inte egna släktträd, utan de är ju inbjudna som gäster i andras träd. Och i de här träden så finns det ju då 3,6 miljarder personer upplagda, och det är ju inte lite, det blir 77 personer per träd, men en del har ju bara en person i trädet och har tagit ett DNA-test och lagt upp sig själv bara, och det, sen finns det ju de som har över 100 000, så det är väldigt spridning. Men det är i alla fall enligt vad man säger världens populäraste släktforskningsprogram. Det är nämligen så att i Sverige så har vi ju egna program också, vi har Min släkt och DIS-gen, de är ju de största. Men i en undersökning som gjordes för några år sedan så var faktiskt MyHeritage nummer 3 med 8% av användarna. Så det är ju ganska intressant. Man kan alltså ladda ner Family Tree Builder som är programvaran från nätet. Men det är alltså dels programvara, dels är det en molntjänst som man har. Och det är ju programvaran och molntjänsten är ju från Israel. Och det är inte alla som vet. Många tror ju att det är ett amerikanskt program och system, men det är det inte alls. Utan det är från Israel, och man koncentrerar sig väldigt mycket på Europa när det gäller kundtjänst och så. Datorprogrammet Family Tree Builder, det var det första man gjorde. Det är ungefär 20 år sedan som man började med. Och det är ju till för att bygga släktträd och göra rapporter. Medan man senare då la till möjligheten att få en släktsida på nätet som då, där man kan publicera sina släktträd och få dem matchade mot andra släktträd. Så att MyHeritage och Family Tree Builder, det ger dig alltså dels ett kraftfullt släktforskningsprogram, dels ger det smart matchning teknik som är väldigt intressant, där man då kan få hjälp att hitta släktingar. Man kan också göra vackra släkttavlor. Och sen efter att man hade tagit fram matchningstekniken så kom det dessutom fram ett så kallat record matchning teknik, där vi ser man lade upp en massa dokument som man då hade publicerat och man kunde söka på nätet. Och det är ju nu uppe i 10 miljarder ungefär, så att det är väldigt många. Man får ju då via MyHeritage en privat släktplats online. Och den är ju då den som de flesta ser. För att ofta får man kontakt med MyHeritage via nätet och startar med den. Men man har alltså då ingen aning om att det finns ett program till datorn också. Och det är ju någonting som man bör tänka på och ta tillvara, och därför så har jag gjort det här webbinariet för att göra lite reklam för det och visa hur de här systemen faktiskt kompletterar varandra. Vissa saker kan man göra i Family Tree Builder och vissa kan man bara göra på nätet, och det gäller att avväga och använda det på ett bra sätt. Sen finns det då en väldigt massa sekretessinställningar som man kan göra för att bestämma vem som får göra vad och vem som får säga vad. Det är ju så att Family Tree Builder är helt gratis att använda. Det kostar ingenting, och man behöver inte lägga upp någonting på nätet om inte man vill heller. Så att men om man vill så kan man alltså då får man ju då det här släkttjänsten då, där man kan lägga upp till 250 personer på nätet och utnyttja smartmatchningstekniken för att få tips på sådana som har samma personer i sitt träd som man själv har. Men vill man ha fler personer upplagda och även komma i åtnjutande av vissa andra utökade funktioner, så behöver man ha premium eller premium plus abonnemang. Det här står det om på nätet, så det kan man gå in och titta där. Och
då får man betala då för upp till 2500 personer i ett pris och sedan är det obegränsat. Vi är ju ofta vana vid att mycket av det man gör på nätet är gratis för det är reklamfinansierat. Men det är alltså inte MyHeritage, det är inte reklamfinansierat. Och därför behöver man ju ta betalt från användarna. Sen finns det ju då de här historiska posterna som är alltså väldigt omfattande. Och de kan man komma åt även från det här gratisabonnemanget, men man kan inte läsa innehållet. Man får alltså tillgång till att man ser att man får träffar på sådana poster. Men för att kunna läsa innehållet så behöver man ha ett dataabonnemang. Och det kan man alltså ha utan att ha något släktträdsabonnemang. Det går bra att ha det också. Men marginalkostnaden får man ha släktträdsabonnemang så är det ju en väldigt liten marginalkostnad för att få abonnemanget. Sen fanns det ju då, som det stod, en molntjänst. I molntjänsten så finns det också appar som man kan ladda ner till mobil och surfplatta och komma åt. Men det innehåller inte all funktionalitet, så alltså att man får tänka på det. De utvecklas hela tiden och de blir mer och mer avancerade. Så här ser släktträdsvyn ut då i MyHeritage. Och den ser ganska traditionell ut då, som Windows-program brukar göra. Det är så att den finns ju inte bara för Windows-datorer utan även för Mac så kan man använda det här programmet. Men där finns det lite begränsningar av vissa funktioner som inte är tillgängliga i Macen. Vi har en meny längst upp och sen så har vi då släktträdsvy och sådant. Vi ska gå in och visa lite grann om vad det är för någonting. Så verktygsfältet som man har längst upp, det har ett antal ikoner i sig, men ovanför det så är det alltså själva menyn. Och de där verktygsbitarna, de finns alltså inne i de olika menydelarna där. Så, och man kan välja om man vill visa verktygsfältet eller inte. Så här är alltså alla huvudfunktionerna och vi ska titta lite grann på vad de innehåller för någonting. Så att det var en liten grej jag tänkte bara nämna när vi ser den här. Det är den där står bakåt på. Den är väldigt praktisk ibland för man kan alltså backa till föregående skärm när man är inne och tittar i ett släktträd. Om man tar bort någon person där till exempel då är det väldigt praktiskt att kunna trycka på den här tangenten där uppe bakåt. För då kommer man till som det var innan med den skärmen man visade men där personen är borttagen. Man kanske vill göra någonting mer på den sidan. Och ska man ta bort personer i släktträdet och ta bort många så är det bäst att göra det faktiskt på molntjänsten. För att där får man bättre överblick. Säger de det? Men här står det ser så hörs och syns bra, säger de. Nej, du skriver på. Ja. Du skriver och ser och hör kan verka. Okej. På nätet. Ja, men då. Ja. Beklagar att ni har eventuellt dåligt ljud. Men det är ju någonting som jag kan göra någonting åt tyvärr. Jag hoppas att de som håller i det här tar hand om det och kanske fixar till ljudet. Vi testade innan och då var det inga problem så att jag vet inte vad som har hänt. I alla fall, om man nu är inne på en person här och ska göra någonting där så kan man alltså klicka på person i menyn där. Och då får man upp en meny här på lite olika saker man kan göra. Och där är då det första man bör göra när man kommer in och ska använda startpersonen. Försvann. Ja. Har bilderna också försvunnit? Ja, det är lite svårt. Det har jag inte så mycket möjlighet att göra någonting åt. Ett ögonblick. Jag har en som tittar på det här bredvid. Och
jag kan... Ja. Daphna säger till mig att hon hör mig bra. Det verkar som att deltagarna också hör mig. Så då hoppas jag att det bara är min fru som inte kunde se eller höra här. Vi hoppas det i alla fall. Så hon kom här och talade om att det gick inte, var väldigt dåligt ljud och hon fick inte upp bilden heller. Så vi hoppas att det bara är hon som inte kan. Jag får visa henne sedan. Man sätter hemperson på den som man vill ska vara huvudperson i trädet. Och då är det lätt att komma tillbaka till den personen var man än är. Men det finns en annan viktig bit också som kallas för favoriter. Och lägger man till en person då, klickar på lägg till i favoriter, så kan man sedan gå upp här i menyn och klicka på favoriter där. Och då får man en lista på de personer som man har lagt in. Och då är det väldigt lätt att komma tillbaka till en person. Så att det är mycket användbart när man håller på att jobba. Det finns lite andra funktioner också i den här, till exempel här med att som kallas för åtgärder här. Och jag ska titta på den där i nästa bild. För det är så att det här är någonting som man bara kan göra i 5x3-bilder. Det vill säga att man har en funktion för att lägga in vad man vill göra framöver, göra en plan. Så att då kan man göra det där och man kan sen följa upp dem. Men det är ju väldigt praktiskt, för när man håller på att jobba med släktforskning så vet ni säkert det att man hittar helt plötsligt någonting väldigt intressant och så ska man följa upp det. Sen till slut vet man inte var man är eller vad man håller på med. Och då kan man alltså göra så att man lägger in det här som en åtgärd som man ska ta hand om senare eller vad det nu är man vill göra. Och man kan ju då dessutom lägga in det här, om det är någon person man ska ha fått tag i, så kan man ju lägga in det här, den här personen också i släktträdet och sätta en åtgärd på den här. Så det där kan vara väldigt användbart. Och sen kan man gå in och titta på alla åtgärder som man har lagt in där och beta av dem allt eftersom. Här står kolla upp musiken och det ska jag återkomma till i senare webbinarium. Om man ska hitta snabbt så kan man sortera på kolumner. På vänster sida i Family Tree Builder så har man ju en namnlista. Och det är inte bara namn som finns där, utan om man drar i kanten på den där listan så blir den bredare och då får man alltså flera fält för man efternamn och så vidare. Och om man klickar på en sån här kolumn, översta raden där, så sorteras den i bokstavsordning. Eller nummerordning. Och klickar man en gång till så sorteras den i omvänd ordning. Så att då kan man gå in här och sortera listan så att man lätt kan hitta i den. Sen har man ju också ett snabbfilter här uppe, så man skriver in ett förnamn eller ett efternamn där, så får man upp en kort lista med bara de som passar på det. Och det är jättebra. Så att då kan man lätt ta sig fram i systemet. En del kanske undrar varför det står en asterisk bakom namnen här, men det är en specialfunktion som min fru och jag använder i våra släktträd. Vi använder inte asterisk, men vi har ett specialtecken för att markera direkta anor. Väldigt praktiskt när man får smart matches, för då ser man direkt om det är en intressant person man har fått matchning på en direkt ana. Och får man dessutom en matchning där den som man får matchningen ifrån har samma symbol, då vet man att de har taget det från ens eget träd, och det är inte lika intressant att titta på då. Om man nu ska lägga in en person här så kan man alltså klicka upp och lägga till person i släktträdet. Så att här kan man då lägga till makar och barn och bror och syster och vad man nu vill. En intressant sak som finns här också, där man kan lägga till en orelaterad person. Det vill säga, i det här projektet får man då in en person som inte är kopplad någonstans. Det kan man ibland behöva göra, för man vet inte
riktigt var man ska koppla in personen. Man får tips på den, om man vill söka, man vill forska på den personen och kolla upp. Och då kan man lägga in den här. Och då är det ju lämpligt att man lägger den i favoriter så man snabbt hittar den också. Och sen så kan man ju lägga in en åtgärd också på så att man kan följa upp. Så det är mycket man kan göra med det. Och just den här funktionen finns ju inte på webben, utan den finns bara här. Vi går vidare här till nästa bild som beskriver arkivmenyn. Och det är ju den som man har längst ut till vänster. Och där brukar vara en arkivmeny i många program. Och där väljer man när man ska öppna ett nytt projekt. Man kan öppna ett befintligt projekt. Man kan stänga ett projekt som man håller på med. Och en speciellt viktig funktion är att säkerhetskopiera projekt. Så att om man ska göra mycket ändringar i ett släktträd så är det väldigt bra om man använder det här först. Man klickar på säkerhetskopiera och får en kopia så som det ser ut nu. Och sen gör man en massa förändringar i trädet och jobbar med det. Och skulle det nu bli alldeles fel, man kanske lägger in en ny släktgren och så visar det sig att det där var alldeles åt pipan. Då är det bara att backa. Då går man bara in på återställprojekt. Där, återställprojekt. Och så kan man alltså klicka, då får man upp en meny med de senaste backupperna och så klickar man på det man vill återställa till och så körs det in så att man är tillbaka där man var. Det är också väldigt praktiskt när man kör utbildning, för då kan man ju göra en massa ändringar och sen kan man gå tillbaka till som det var innan. Vissa funktioner är ju speciellt intressanta och vi ska titta på dem. Det är den som har att göra med import och export av geofiler. GEDCOM, det är ju utbytesformatet som man har mellan olika släktforskningsprogram. Och då kan man ju ta, om man har en GEDCOM-fil så någonstans ifrån och vill ha in den som ett projekt, så bara importerar man den här. Då skapar ett nytt släktforskningsprojekt. Men det kan också vara så att man har ett projekt och så har man fått en någonting som skulle bli en släktgren till det här projektet. Och om man då har ett projekt öppet när man går till importera, så får man förslaget att slå samman det här projektet med den här filen med det existerande projektet. Och det är en funktion som bara finns i Family Tree Builder. Det kan man inte göra på nätet. Så att den är väldigt användbar. Och så när man gör det här så kan man ju då sen efter ta bort om det eventuellt kan det finnas personer som är gemensamma för de här två, det som man lägger till och det som fanns, och då får man ju rensa efter. Sen kan man ju då exportera. Och då kan man i Family Tree Builder välja att bara exportera valda personer. På nätet så kan man bara exportera hela trädet. Och här kan man alltså då gå in och istället för att inkludera alla personer så inkluderar man valda personer här. Och då klickar man på välj där och så får man upp den här listan här. Och där är alla. Så det är bara att välja här den person som man vill utgå ifrån. Och är det väldigt många personer så kan man skriva ett namn där uppe som man hittar. Och så väljer man vad man vill ha med. Noteringar, källor, citat, information om fotografier. Man kan inte få med själva fotografierna i en GEDCOM-fil för att det är bara text. GEDCOM-filen är bara text. Däremot så kan Family Tree Builder exportera en mapp som innehåller bilderna. Så att man lättare kan återställa dem sedan. Och om man nu ska exportera en person så är det ju möjligt också att välja om man ska, normalt så står det ättlingar och makar här som val. Men om man klickar på redigera så får man upp det här att man kan ha ättlingar eller anfäder eller äkta makar att välja på. Och då kan man
det utsnittet av zonerna. Man kan också gå in och hantera projekt. Fanns ju med där i menyn också. Och det är så att man kan byta namn på dem, man kan lägga in en beskrivning på projektet. Här har vi alla möjliga projekt som vi har. Så det finns mycket att göra här. Öppna är ju det vanliga. Men en sak som kan vara intressant som ni kanske inte har tänkt på, det är just det här. Om man nu har någon annan person som man vill samarbeta med och som också använder Family Tree Builder, så kan man exportera ett filpaket som innehåller i princip getconf-fil plus bilder. Man kan välja att inkludera fotofiler. Så då exporterar man ett filpaket och då kan man ju lägga upp det på Google Drive, till exempel, ta en länk på det och skicka till den som ska ha det här, eller också skickar man det som en bilaga. Och då kan de importera det här filpaketet direkt i sitt system. Det kan vara någon släktgren till exempel, eller vad man vill göra för någonting. Men det man kanske ska tänka på då, att om mottagaren lägger upp det här på molntjänsten så får man ju en smart matchning på det. Och det kanske man inte vill ha. De tillför ju ingenting. Men då kan man alltså styra i matchningar när man får. Så det kommer jag gå in på senare när vi pratar om matchningar. Så att man inte tar med vissa träd. Man vill inte ha matchningar från de träden. Och då kan man ju välja det här som den här personen har lagt upp. Så slipper man få de matchningarna. Man kan också klicka och gå till map här. Då kommer man alltså till den mappen där projektet ligger. Och det är så att projekten ligger ju under dokument och i en undermapp som heter My Heritage. Så där ligger alla projekt i varsin mapp. Och i en projektmapp så ligger då ett antal undermappar. Och där ligger databasen, själva släktträdsdatabasen för det här trädet. Eller det här projektet rättare sagt. Det kunde ju vara personer som inte var inkopplade i trädet som var med också. Och här ligger alla backupper. Så det är de viktiga bitarna. Man kan klicka här och titta vad som är i dem. Här hamnar rapporter som man gör, och när det är research, det vill säga då använder man ju forskning. Man klickar på forskning så kan det hamna grejer här. Och smartmatchningarna som man hämtar från nätet, de hamnar där. Det tas ju utöver att man själv kan ta backup, och så tas det automatiska säkerhetskopior också när man gör ändringar med vissa tidsintervall, så tas det automatiskt en backup så att man kan backa några steg bakåt, och det är alltså rena återställningsbackupper som tas där. Men om man begär en egen backup, då får man en betydligt större backup-fil som innehåller alltihopa som man kan backa tillbaka till fullständigt. Och de har ju datorn på sig som man kan se när de är ifrån. Visa. Det är en mycket intressant funktion som finns här. Man kan visa olika grejer. Man visar normalt släktträd. Man kan visa smart matches från molntjänsten som vi kommer in på lite senare. Och man kan visa platsregistret och även redigera det. Man kan visa källor, men det går vi in på i nästa föredrag. Så om vi går in då på platsregistret, så man ska visa på det, så får man alltså upp en lista på alla platser som man har i sitt projekt. Och då är det så att om man nu dubbelklickar på den här första platsen här, så får man upp vad innehåller den för någonting, vilka finns på den platsen. Här står ju att det är en person bara, men på vissa finns det fler. Och man kan också klicka på den här, det står öppna kort här borta, och då går man in alltså på den profilen, på den personen att titta. Men om man nu vill så kan man klicka här på redigera alla referenser, och då får man upp den här bilden, och då
kan man alltså skriva in vad man vill att den här orten ska heta istället. För om man nu ska göra rapporter, till exempel som vi kommer in på strax, en bokrapport, så är det väldigt trevligt om man har en gemensam standard för hur man skriver namnen, om man skriver dem på ett visst sätt, alla ortsnamn. För då kan man få så att man liksom hittar de personer som bor på i samma socken, ligger intill varandra med de olika orterna som finns i den socknen och så vidare. Och även då alla i Sverige ligger ihop och så vidare. Så det är ju väldigt intressant att kunna göra det. Det finns ytterligare en funktion för att kunna redigera, och det är att söka och ersätta. Så att man kan alltså välja att söka på olika typer av information. Första namn och sista namn, namnsplats och faktabeskrivning och så vidare. Då väljer man här ute vilka typer av fält man ska söka i. Och om det ska matchas hela fältet eller någon viss del. Och så skriver man in här vad man ska söka efter, och så kan man ju skriva in vad man ska ersätta det med. Kan man systematiskt rätta och ändra saker och ting i hela släktträdet, hela projektet. Men då skulle jag föreslå att innan man gör det och experimenterar, så tar man en säkerhetskopia. Så att man kan återställa om man trasslar till det för sig. Och jag skulle också föreslå att man stoppar synkningar av projektet tills man är klar med sådana mängder av ändringar som man kommer att göra då. För det är inte så roligt för de som får matchningar att få för de här matchningarna då när man håller på att jobba med det. När det sker ändringar så får man ofta ny matchning på de här. Så att det är inte så bra. Så tänk på det. Tänk på de andra användarna också som inte trasslar till det för dem eller stör dem. Det finns en verktygslista. Verktyg. Och den kan man använda då för att göra konsekvenskontroll av träd. Den är ju någonting som finns faktiskt på nätet också. Men där är det en ny funktion som man har lagt till ganska nyligen här. Och den måste man ha ett betalabonnemang för att kunna använda. Men den som finns i Family Tree Builder, den behöver man inte betala för, utan den har funnits med sedan tidernas begynnelse, tror jag. Och den är gratis. Och det gör precis samma sak. Så att den hittar inkonsekventa uppgifter. Man kan lägga in uppgifter om vad man vill att vissa tidsintervall ska vara, och åldersskillnader mellan föräldrar och barn och allt möjligt. Och det finns standardvärden, och man kan ändra de här. Om man klickar på konfigurera här, så kan man ändra de här standardvärdena som finns inlagda. Och sen kan man automatiskt korrigera om man har till exempel någonting här som brukar skrivas på ett visst sätt och men på ett annat sätt någonstans, så kan man direkt åtgärda det och få den ersättade nu. Så att det blir på samma sätt som det förekommer flest gånger. Så det är väldigt användbart. Det finns några andra funktioner också här. Det finns en om dubbletter. Man får mycket träffar på sånt som inte är dubbletter, för det är bara det att de liknar varandra. Så det får man acceptera. Det finns också en som heter konfiguration. Nej, den ska vi ta sen. Vi tar avancerade privatinställningar först. Och det är så att om man markerar någonting som privat när man lägger in det, vilket man kan göra på noteringar och allt möjligt, då synkas inte det som standard till online-släktplatsen. Så att de finns bara i Family Tree Builder. Man kan också markera att man inte ska visa det i släkttavlor och rapporter heller. Så att, men här har jag gjort sådana markeringar i släktträdet på vissa källor till exempel. Och då kommer de inte att följa med upp till online-släktplatsen, de källorna. Så kan man gå in här och lägga till fler om man vill. Man kan markera och redigera. Man kan ta bort om den inte ska vara markerad som privatlänk.
Om vi tittar på den här konfigurationen som fanns också, så finns det en massa olika inställningar. En intressant grej här, det är ju kalendern. Om vi har sett i släktträdet som jag har lagt upp, så står det faktiskt datum som på månad och dag. Det är det inte från början. Så att det står nämligen så här på månad och dag här i den här parametern. Från början så stod det månad, dag och år. Men då gick jag bara in här och markerade år som stod längst bak. Och klippte ut det och klistrade in det framför här. Och så såg man till att det är ett mellanslag här emellan. Och då visas årtalen så som vi är vana vid att ha dem. Istället för på det engelska viset. Och det är väldigt enkelt att göra. Men man kan alltid skriva datum precis som man vill, så att säga. Bara man använder minst tre tecken för månaden. För det ska vara bokstäver i månadsangivelsen, och då kan systemet själv sluta sig till att det är ett datum och vad det ska vara för datum. Men sen visas det på det viset som man vill ha det. Så att det en sak där, en varning då, det är att man får alltså absolut inte skriva datum som till exempel 1956-01-01. Varken med eller utan bindestreck, för det betraktas som en text i så fall och den kommer inte att matchas mot några datum. Bokrapport. Det finns olika släkttavelsvarianter och det finns olika rapporter. De kan man bara titta på och se vad det är. Det är mycket man kan göra med dem, va? Men man kan anpassa på alla möjliga sätt. Och även de här släkttavlorna. Det är liksom ett helt kapitel för sig själv hur man jobbar med det. Det finns en del som har skrivit om det där, tror jag, som man kan hitta. Och jag tror i hjälptexterna finns det lite grann också. Men bokrapporten, den är alltså en pdf-fil som man får då. Och då kan man välja vad man vill ha med i den här bokrapporten. Anfäder, ättlingar kan man ha med om man vill. Släktträd, det är alltså familjeträd då, som är nedbrutet på olika delar av släktträdet. Noteringar, källor, platsindex, datumindex. Och då gör man den då och då, så får man en bra översikt av resultatet. Och om man nu vill så kan man ju också skriva ut ett par sidor av det. Om det är någonstans man ska jobba med släktträdet eller göra kompletteringar eller förbättringar. Så är det bara att ta ut ett par sidor där, så kan man ju ha det som lite påminnelse och lite kladd att skriva på. Sen när man har lagt in det så är det ut en ny rapport. Det är en pdf-fil och det kan man ta ut på många som helst. Man behöver inte skriva ut dem på papper. Men bokrapporten tycker jag också är det bästa man kan ha för att skicka till sådana som är intresserade av att titta på släkten. Eftersom det är inte så lätt att hålla på med att navigera i ett träd, och man får inte så stor överblick heller. Men bokrapporten kan man ju läsa, och där står då allting snyggt uppställt på svenska. Så att det tycker det är en väldigt, väldigt bra rapport. Man kan också göra en bokrapport. Man kan ändra den där huvudpersonen som man har satt, hemperson. Sätter man en annan hemperson och så gör man en bokrapport på den personen. Så då kan man skicka en bokrapport till någon av släktingarna som är deras egen rapport på hur deras släkt ser ut. Det blir de glada för. När man jobbar mycket mer med sådana här rapporter så kan man alltså faktiskt göra det i ett verktyg som heter The Complete Genealogy Reporter, som kostar några hundralappar att köpa på nätet. Och då kan man jobba mycket mer med sådana här rapporter. Så här ser ju webbsajten ut. Och där finns ju då möjlighet att om man går in här uppe, där bredvid så finns det en liten pil ner. Den är sådär oansenlig, men där klickar man där så kan man gå in och ändra bland annat sådana här saker som vad det står här. Och man kan göra en väldig massa ändringar och skriva olika inställningar som finns när det gäller vem man vill ska se vad och allt möjligt sånt där. Om man ska ha smartmatchningar eller inte på träden så finns det också där.
Så man kan ta bort spektra så att man inte låter dem vara med i smartmatchningarna. Om man klickar och är med in på släktträd så finns det där nere hantera släktträd. Och där kan man gå in på något av träden och så kan man se då när det är ifrån och så kan man klicka på visa. Men framförallt så kan man ju då gå in och redigera trädinställningar om man vill. Och då kan man faktiskt ställa in vem som får lov att uppdatera trädet. Så att jag brukar rekommendera att man sätter det till att det är bara man själv som får göra det. Ägaren alltså till sajten. Och inte inbjudna gäster. Vilket annars är normalt att ha. Och jag tror inte det är bra. Det brukar bara ställa till om andra får redigera. Man kan ladda ner släktträd till Family Tree Builder. Eller exportera en GEDCON-fil. Då får man reda på när det här är nedladdat. När det finns en fil att hämta helt. Så man får ett mail och så klickar man på länken och så laddar man ner den filen. Så får man den på det viset. Man kan ange vilket träd som ska visas först som standard. Man kan även radera träd, men gör man det så gäller det att man har en backup på, i Family Tree Builder, för annars är det borta. Nu är det så att när man nu jobbar i Family Tree Builder så är det viktigt att man synkronisera till webben det som ska synkroniseras. Man måste inte. Man väljer själv vilka släktträd man vill synkronisera och ha även på webben. Och det, vill man alltså inte synkronisera träd som standard så får man får ju frågan om man vill ha synkronisering. Och det är bra när man börjar med ett nytt träd. För man kan ju då få matchningar, smartmatchningar. Men man kan ta bort synkroniseringen här. Och det innebär att man kan alltså ha släktträd som är helt lokala också. Men om man nu synkar så är det så att det där är en ganska känslig process. Det är inte som när man laddar ner saker och ting bara från till en webbsida. Utan här ska man alltså göra en kommunikation åt bägge hållen. Och hålla koll på att det blir rätt på bägge ställena. Och det finns en del tidskritiska grejer i det här så man får ibland helt enkelt meddelande om att den har misslyckats. Den har inte lyckats synka. Det finns en logg som man kan titta i. Här loggen. Klickar man där så kan man se på varje synkningsförsök hur det har gått, om det har lyckats eller inte. Här har vi till exempel att det inte är synkat. Det här projektet sist. Om man nu uppdaterar på nätet när man får smartmatchningar så är det ju viktigt att man sen synkar från Family Tree Builder för att man ska få ner de ändringarna till Family Tree Builder versionen av släktträdet också. Så det får man tänka på. Men man kan ju faktiskt lägga in de här matchningarna i Family Tree Builder om man vill. Här har jag ett träd som är där synkningen är avaktiverad och det är aldrig synkat. Så det är ett rent lokalt träd som man kan använda och experimentera med. Och det kommer inte att matchas mot någon heller. Men en viktig sak att tänka på är att Family Tree Builder arbetar ju helt lokalt med data. Man har kort svarstid beroende på kapaciteten i datorn och hur snabb den är. Men när man nu håller på att jobba med det här så får man då tänka på att när man är inne i molntjänsten och skriver någonting på skärmen så skickas det ut nya data till skärmen. Och det är ju sånt som internet normalt jobbar med hela tiden. Men just den här biten att synka data, det innebär alltså en helt annan typ av process som är känslig. Och då kan det alltså bli så att saker och ting hänger upp sig helt enkelt i datorn. Vad som är känsligt här, det är ju beroende på vad man har för kommunikation. Man har svarstidsproblem kan det vara ibland. Och ibland kommer man inte fram. Det är väldigt många som ska in i servrarna samtidigt. Det är miljoner användare och det är många som trycker på tangenterna samtidigt. Och ska in någonstans i någon server långt borta. Och
det kan finnas olika typer av störningar, men sen har vi också den frågan, vad har jag själv för anslutning till nätet? Har jag fiber som är ganska stabilt och störningsfritt? Eller är det mobilt bredband där hastighet och kapacitet varierar beroende på hur många som kör samtidigt och vad man har? Och sen har man ju wifi dessutom som innebär att man har trådlös kommunikation inne i huset och det kan vara lite olika hastighet på det också. Den kan vara väldigt dålig ibland. Här har jag ett exempel här. Jag hade problem här om sistens och då körde jag, gick jag in på i webbläsaren så skrev jag bredbandskollen.se. Och då får jag upp ett mätverktyg som finns på nätet gratis och så klickar man på mät. Och då fick jag att så här mycket var nedladdningshastigheten, så här mycket var uppladdning och så här var svarstiden till närmaste router. Det var dåligt eftersom jag har 100 megabit per sekund på fibern. Och jag tyckte det var lite för dåligt så jag startade om routern. Drog ur sladden helt enkelt och satte igång den igen. Och efter det så fick jag det här resultatet. Och det var ju betydligt bättre. Så det kan löna sig ibland om man tycker att det fungerar dåligt att starta om routern faktiskt. Det här är ju så nära man kan komma till den nominella hastigheten. Sen har man alltid lägre hastighet på uppladdningen. Och den kan ju då bli väldigt låg ibland. Och då får man ju problem med synkningen. Om man har väldigt låg hastighet. Jag hade till och med så dålig prestanda på landet i somras så att det var ett släktträd som hängde sig fullständigt Family Tree Building. Jag var tvungen att starta om för att kunna byta till ett annat släktträd ens. Det gick inte att göra någonting. Det var någon process som hade hängt sig. Så att man kan alltså behöva dels starta om routern om det är dåliga prestanda och dels kan det faktiskt löna sig att starta om datorn också. Om man har mycket störningar på synkning och sådant. Hur gör man nu med det här? Jo, man har en användarhandbok. Den är nästan 500 sidor. Och det är ju bra att kunna titta på hur man gör saker och ting. Och sen finns det då sånt som folk frågar ofta om. Det finns direkt på nätet också. Så det är bara att klicka här så kommer man till dem på nätet. Det kommer uppdateringar, enkla uppdateringar som bara görs när ändringar i systemet och inte tillför någonting nytt. De brukar man inte informeras om utan då får man söka själv efter dem om man vill installera om. Men annars så kommer det ju en liten prompt om att det finns en ny version som man kan uppdatera till. Och här står versionsnumret på Family Tree Builder står om man klickar där. Dessutom finns det intressant information att läsa, lite presentation av medarbetare och allt möjligt. Så det kan vara kul att titta på det också. Det finns MyHeritage webbfunktioner som ju är väsentliga då. Så det är ju det här med recordmatchningar som man får och smart matches. Smart matches det är ju matchningar mellan egna och andras träd hos MyHeritage. Man har ju Geni, det ägs av MyHeritage och Family Search Edge av Mormonkyrkan och de är egna företag. Då får man inte smart matches mot för att de har så kallade världsträd och inte individuella träd för medlemmarna. Så därför får man alltså dem som record matches. Det ligger, man har alltså som andra digitaliserade databaser. Så det är det som är skillnaden mellan dem. Det är alltså inte smart matches fast man skulle kunna tro det. Utan det är record matches. Och det innebär att man kan inte se innehållet i record matches om inte man har dataabonnemang. Smart matches kan man däremot se i Family Tree Builder också. Och då klickar man här borta så får man smart matches och så kan man välja de som man vill titta på och kopiera själv. Så att det kan man ju då, men man måste ha synkat till molnet för att få sådana här smart matches. Annars så funkar det inte. Däremot så får man ju record matches även om man inte har synkat till molnet.
Så den får man ju då automatiskt här i, det dyker upp en liten notering här att man har ett antal poster. Man kan klicka där och så ser man att man har fått en recordmatchning. Men man kan ju inte se innehållet i dem om inte man har ett abonnemang, dataabonnemang. Har man Arkiv Digital så kan man ju då titta på dem själv för att de är svenska husföreslängder som finns hos Arkiv Digital. Men då får man söka själv på dem. Här söker man Heritage automatiskt upp dem. Min tredje föreläsning som jag har planerat, det kommer att handla just om hur man jobbar smart med matchningar. Och den, men den kommer att ta ett tag innan den dyker upp. Men däremot nästa föreläsning som kommer att vara i slutet på november, den kommer jag att prata om då hur man lägger in, där man lägger in personuppgifter på olika sätt i systemet och källhänvisningar och noteringar. Så den tror jag kommer bli intressant för er. Och då var jag klar med den här presentationen och jag beklagar att det var struligt med ljudet här och i början, jag vet inte varför, men hoppas det har gått bra sedan. Jag hör inte mig själv via nätet här, men det gick ju bra ändå. Tack för mig. Okej, jättestort tack till Kaj Winberg för en jätteintressant och jättelärorikt webbinarium. Och tack till alla som har deltagit. Nu ska vi se, nu ska vi ta över här. Okej, så. Då ska vi se. Då har vi lottat ut priser. Och första priset går till Anna Nygren som har vunnit ett komplett abonnemang i ett år. Och andra priset, ett komplett abonnemang i 6 månader, går till Bert Gideboom. Stort grattis. Ni kommer få era priser. Ni kommer kunna se dem från och med imorgon redan. Och ja, som sagt, stort tack igen till Kaj. Det här webbinariet kommer att vara tillgängligt på de här två sajterna. Om cirka en vecka kommer de finnas tillgängliga och det är gratis att gå in och lyssna och delta i webbinariet. Så det är www.familytreewebinars.com och så kommer det även finnas på vårt nya utbildningscenter, MyHeritage Utbildning. Och där kan ni även se, det finns olika webbinarier och artiklar och många olika utbildningsmaterial. Och håll er gärna uppdaterade. Och vi kommer ses här igen, hoppas jag. Ni kan registrera er på vår webbinarsida för att hålla er uppdaterade. Och det är då det här www.familytreewebinars.com. Vi hoppas att se er här igen. Nästa gång i november, som sagt. Hej då, ha det bra. Tack till allihopa.